Men det... Va? Åh, oh, jag tog in ett skott! Helvete! Va? Tog du upp båda? Ja! Alltså... Va? Jag säger det, Petan goes back! Men hur fan spelar man in nu då med de här nya jävla inställningarna? Går det att spela in? Det finns det. Jag kan ju inte spela in, eller hur? Ja, men det finns theater. Det är bara gott. Men Anna, hur fan funkar det där record that nu då? Det funkar inte det annars. Men! Alltså! Är det ingen som kan... Varför träffar jag aldrig med sniper? Fan då. Alltså jag skjuter inte ens lite snett. Bakom